Kära, kära dear friends, tack för att ni har hängt med hela resan på min och Gunillas road trip. Nu förstår ni, nu är det dags att ta farväl, att inte åka vidare. Utan nu ska jag bara ta på mig det extra lilla fina läppglanset. Och sen är jag redo för att åka hem till Cameron och Los Angeles. Och nu vill jag tacka er för att ni var med. Och jag måste hjälpa Gunilla. Vi ses!